Jag vet att jag ställer mig knappt på kroppen och sa det. Fy fan, det är helt att vi känner mig. Jag känner mig väldigt skönt. Men Eriksson har skrivit en bit om det som hände. Jag blir meningen. Jag är lite oerhört för att andra som har rörit på här i liknande situationer. Sen har vi ett uthus för ett spark. Han har också bedrivit en eftersättning. Men det kostar att jämföra med att lycka om att han lägger sig utsatt för ett krig och tortyr. Börje Eriksson blev av med jobbet och utsattes för mycket ryktesspridning och en konsekvent utfrysning. Alltså, jag förstod någonstans att det hade skett mycket snack bakom ryggen som jag aldrig hade varit delaktig i. Och mina kollegor som jag hade på relationer protesterade. De skrev ett brev. 10 stycken, alla i arbetslaget protesterade med beslutet. Men efterhand, nästa termin skulle ju börja sen. Jag var sjukskriven och hade anställt en ny person. Så givetvis inte kan det fyllas för något som